att hon vill göra det här på sitt sätt och jag vet inte vad det innebär, men hon kanske inte ens en gång vill ha en tomte. Nej, så du menar alltså att mitt barnbarn inte ens ska få träffa tomten på självaste julafton? Nej, det menar jag förstås inte, men vi har bestämt att du inte ska ta med någon tomtedräkt. Kommer vi ens att få julskinka eller är det också för heterosexuellt? Men nu är det deras julafton. Och om vi som ska äta kebab hela natten så är det vi som håller truten. De är här! Ja. Din familj! De är här. De har varit ihop så länge nu och vi har aldrig träffat. Och när träffas vi? Vi träffas på julafton. Ja. Älskling, vad gör du här? Vad har ni här? Tjena, vän. Wow, vilken snygg klänning. Ja, tack. Nu har våra föräldrar förhandlat fram att vi ska äta sill innan Kalle Anka och varmrätt efter. Vill alla verkligen se Kalle? När ska ni berätta? Va? Ja, men när ska ni släppa bomben? Hej tomtegubbar, slår i glasen och låt oss lustiga vara. Jag är en jävla grek, så är det med det. Din son är en bög. Jag tycker att han är fantastisk. Jag tycker att vi skålar för det. Skål för att inte vara en tråkig, blek, svensk. Jag kommer tomten. Dashing through the snow.